Tja allesammans och välkomna till en ny video här på kanalen. Och som ni antagligen sett på titeln så ska vi alltså ta ut en spelare från varje svenska lag och se vem som är bäst. Kör vi. Jag kommer göra det här på ett litet annorlunda sätt också. Jag kommer använda mig av den här appen som ni ser på, eller appen, hemsidan som ni ser på skärmen nu. Kanske ska göra lite så, ja, sådär ja. Här bredvid mig där ser ni alltså en skärm nu, så ska man göra. Och sen har vi alltså här. Den här hemsidan kallas Allsvenskan Fantasy, vilket går ut på att man ska välja ett lag på 15 spelare. Och man har bara 100 miljoner i banken. Så ska vi alltså välja ett lag utifrån 2 målvakter, 5 försvarare, 5 mittfältare och 3 anfallare. Så vi ska alltså välja en spelare från varje allsvenska lag. Men det är 15 spelare man ska välja, det är 16 allsvenska lag. Det är ett lag som inte kommer kunna vara med. Och jag tror ni vet vilka vi inte kommer ta. Och sen kommer det här laget att bli typ 106 miljoner. Så det kommer inte, jag kommer inte kunna skicka in den här truppen. Det får bli en liten billigare variant sen. Jag får göra om den lite. Men ja, vi sätter väl igång med första spelaren så kommer vi vara i målet. Men jag har inget mer att säga. Vi rullar väl in i första spelaren som är målvakten. Och där har jag valt en från BK Häcken. Och jag antar att ni vet vilken då. Vi kommer använda oss av Peter Abrahamsson där, vi lägger in den i laget. Och han kostar 6,5 miljoner på det här spelet. Och ni som inte vet vad det här är, ni kan skicka in en trupp och sen tävlar man liksom om man får poäng via, alltså, jag pallar inte förklara, ni får söka på det här. Nej, varför jag väljer Abrahamsson är för jag tycker han är en väldigt stabil målvakt och allsvenskans bästa målvakt också i min mening. Jag tycker han är väldigt bra och är inte underskattad, men han förtjänar lite mer respekt än man får. Räddade en hel del straffar förra säsongen, jag tror det var 5 eller 6 styckna, vilket är väldigt imponerande. Så Abrahamsson är lätt allsvenskans bästa målvakt och därför så är han med i det här laget och bästa spelaren i Häcken också för den delen. Eftersom vi ska ta ut bästa spelaren för varje lag. Sen kör vi målvakt nummer 2 och vad ska han spela i för lag tänker ni då? Det vet jag faktiskt vad han ska göra. Han kör i Östersund och han heter Keita. Östersund är ett lag som jag diggade väldigt mycket i början när de kom till Allsvenskan 2016, 2017 och lite 2018. Men 2019 har kommit ut väldigt mycket information om dem som inte jag diggar alls och jag hoppas att den klubben går rakt ner i soptippen helt enkelt. Men de verkar ha fått en chans i Allsvenskan, kul för dem. Men Keita är en spelare jag har väldigt mycket respekt för. Har räddat Östersund väldigt många matcher. Nej, men jag tycker han är väldigt bra faktiskt. Och även där lite underskattad. Men han har blivit lite hatad nu på grund av, eller hela Östersund är liksom hatad. Så det var väldigt svårt för mig att välja en spelare därifrån. Men det blev Keita för att han är bäst där. Helt enkelt. Vi kör första försvararen och det kanske är en spelare ni inte trodde att det skulle lägga här eftersom det är från ett ganska bra lag. Men det är Vittri, alltså von Vittri, för att han, jag vet inte, Djurgården har, de har inte någon spelare som sticker ut ordentligt. De har ett ganska bra lag liksom all around, de har på varje position har de en bra spelare och det är ingen som sticker ut mer än någon annan. Så det var därför de vann allsvenskan tror jag förra året också. För AIK och Malmö har lite spelare som sticker ut lite mer, som Larsson i AIK och lite så här. Men Djurgården har en trupp då många spelare är väldigt jämna. Och Vittri är en sådan som är där och nosar på att vara bäst. Och jag kör han där ändå för jag tycker att i försvaret är han nog den bästa. Jag skulle köra Danielsson där såklart, men nu har han lämnat. Så det blir Vittri och de är väldigt bra för försvar. Och jag tror, eller tycker att mittfältet och anfallet har lite bättre spelare. Så försvaret blir Vittri alltså, en Djurgårdsspelare. Så nu är Djurgården borta. Djurgårdens bästa spelare, Vittri. Grattis. Nästa spelare kommer vara en ni ser på skärmen just nu. Det är alltså en som är högst upp också. Det är Tro Gerson. För att han kör i Norrköping. En ut topplag där i försvaret. Men jag tycker ändå att Tro Gerson är en otroligt bra spelare. Han fick, som ni såg, väldigt mycket poäng på det här spelet. Han fick 174. För han gör en del mål också. Han är väldigt bra och underskattad också. Så han är Norrköpings bästa spelare i min mening. De har ju också Nyman och Levi och Fransson, men jag tycker att försvaret måste hyllas lite mer än vad det gör och jag tycker att mittfältet och anfallet har lite bättre spelare i Allsvenskan. Så Rogerson är en spelare jag känner det bäst i Norrköping. Sapsar. Nästa spelare i backlinjen kommer att vara en spelare som heter Viktor Elm, kör i Kalmar och är väldigt bra och är Kalmars bästa spelare. De har också Nils Fröling som är där och nosar också, men Elm har varit en ordinarie spelare i många år nu och har spelat Allsvenskan och blev liksom AIK ville ha han för något år sedan.
Men han tackade nej för han gillar, han älskar Kalmar så pass mycket och det tycker jag är riktigt respekt. Nej, han är väldigt bra faktiskt, gör också mål ibland och är väldigt stabil där backlinjen, gör inte många misstag och det gör också han. Han och Aliti är ju mittbackslåset i Kalmar och de två spelarna är ruggigt bra båda två. Och de har väldigt bra försvar, trots det så hamnar de på en 14:e plats förra året. Men sånt händer, Kalmar hade svårt att göra mål då, men backlinjen tyckte jag ändå höll en bra klass. De gjorde många nollor och så här. Så Viktor Elm, såklart för Kalmar. Nästa spelare kommer vara en spelare i Elfsborg. Han har kört där i, jag vet inte när han kom till Elfsborg direkt, men han kom väl inför säsongen 2019 tror jag. Och det är alltså Simon Strand. Han är Elfsborgs bästa spelare på grund av att han är väldigt bra, tycker jag faktiskt. Jag tycker han kämpar varje match för laget. Han tar mycket gula kort, absolut, men han gör det väldigt bra där i backlinjen och gjorde en hel del assist och mål. Vi ska kolla här vad han gjorde förra säsongen. Jag tänker att vi kollar på historia såklart se det. Ett mål och tre assist, ja. Nej, Elfsborg har väl också ett ganska all around bra lag liksom på varje position och det är ingen spelare som sticker ut ordentligt. Så Simon Strand tycker jag är en av dem som borde höjas i Elfsborg och i min mening bästa i Elfsborg helt enkelt. Så nu har vi en spelare kvar i backlinjen och det kommer att vara en spelare från Örebro faktiskt. Ni trodde väl inte det? Nej, men vi kommer köra Kevin Wright här. Ryktades till AIK för ett tag sedan och är väldigt bra faktiskt. Så det är alltså den här backlinjen jag har valt: Vittri, Trogarsson, Elmstrand, Wright, för att han är väldigt offensiv också. Han kör typ mittfältare på högerkanten, så vänsterkanten. Så han är faktiskt väldigt bra och underskattad. Så nu går vi vidare till mittfältet. Och det här laget som jag kommer köra på nu har en väldigt bra offensiv. Gjorde mest mål förra året, slog rekord förra året och var väldigt jävla bra förra året. Så det är alltså Hammarby. Han är en spelare som kom inför den säsongen och det är ingen mindre än Kaklan Litchiglick Alexander. Om vi kollar på vad han gjorde förra säsongen så gjorde han alltså 10 mål, 8 assist, vilket är väldigt imponerande för en spelare som hade väldigt tuff start i Hammarby inför säsongen förra året. Han var väldigt knackig där i början men har visat att han är en av allsvenskans bästa spelare och en stor faktor till deras offensiv förra året. Så Alexander är en självklart spelare för mig och Bayerns bästa i min mening. Tankovic är också där och nosar och är faktiskt dyrast på det här spelet, men han ska lämna i sommar. Nej, men Tankovic ska lämna i sommar och jag känner att Kakaniklic kanske också gör det. Men vi får se helt enkelt. Han är bra. Kommer vi köra från mitt lag, alltså AIK. Vi kommer köra på Sebastian Larsson där. Jag tror inte man behöver snacka så mycket om varför jag sätter han där och varför han är AIKs bästa spelare. Han är andra kaptenen i Gnaget och spelat där sen han kom i sommaren 2018. Tog SM-guld, var stor faktor till det också under hösten och var väldigt bra under förra säsongen också. Gjorde straff mål, gjorde frisparksmål också och var väldigt imponerande och väldigt bra spelare. Så jag tror att man behöver inte snacka så mycket om han, kör också i landslaget. Så det är bara klart där. Han är alltså en topp två i alla fall. För den här spelaren jag kommer välja nu är faktiskt den bästa. Det är Christiansen. Anders Christiansen är den spelaren som är bäst i allsvenskan och då blir han ju självklart bäst i Malmö också. Så mittfältet än så länge skulle kunna dö för det där mittfältet alltså. Fy fan vad bra. Ja, men Christiansen behöver jag snacka där mycket om heller. Han har gett Malmö mycket poäng, är en avgörande spelare, många matcher och kan komma in och ändra matchbilden helt. Så han är allsvenskans bästa spelare. Nästa spelare är en spelare som har kört i allsvenskan många år men är med i ett nykomlingslag och det är ingen mindre än Batanero i Mjällby faktiskt. Han är väldigt bra, ryktades till AIK förra säsongen, eller i början av förra säsongen förra året då. Och jag var lite sugen på honom faktiskt, men nu har han gått till Mjällby, vilket är lite så här. Jag trodde han lite skulle gå till allsvenskans större klubbar eller utomlands, men han valde Mjällby helt enkelt, vilket är väldigt intressant då när Sundsvall har åkt ut allsvenskan och är i superettan nu. Så Batanero är en spelare som har en väldigt fin vänsterfot och gör det väldigt bra många matcher. Nästa spelare kör i Helsingborg faktiskt och det är ingen mindre än Max Svensson faktiskt, en ung kille. Han gjorde 7 mål och 3 assist för Helsingborg förra året och man kan ju tro eller tycka att Granqvist är Helsingborgs bästa för han kör landslaget och så här. Men under förra säsongen så var han speciellt jävla dålig. Ja, svenska tyvärr, Granqvist. Och Max Svensson var deras bästa spelare i min mening. Så jag tycker att han förtjänar den platsen och så här ser mittfältet ut. Galet jävla mittfält alltså. Nästa spelare kommer vara lite så här att ni höjer på ögonbrynen. Men jag kommer faktiskt att välja att köra på en Falkenberg-spelare där. Ni ser han på skärmen just nu.
eller inte på min sida av skärmen, andra. Det är Nsima Peter i Falkenberg. Anser jag är Falkenbergs bästa spelare och förtjänar en plats på anfallet faktiskt. Han gjorde mycket poäng och mycket avgörande mål. Han gjorde ju målet som gjorde så att inte Falkenberg hamnade i kval. Vilket var väldigt imponerande. Så Nsima Peter, Falkenbergs bästa. Har vi tre stycken allsvenska lag kvar, vilket är Varberg, Sirius och Göteborg. Och jag tror ni kan gissa till vilket lag jag inte kommer att ta en spelare på. Men vi kommer att köra nu på en spelare som gjorde hela 14 mål förra säsongen. Kör för ett väldigt stort lag i Sverige. Har väldigt fin historia. Det är alltså... Nej, fel. Nej, men oj. Söder. Så, oj. Söder kör jag där. Vi ska se lite på hans historik. 14 mål, 4 assist gjorde han förra året. 122 poäng i det här spelet. Och var en väldigt fin spelare för just Göteborg. Och gjorde en hel del... viktiga mål vi kan ju ta Häcken borta till exempel. Och han gjorde 2-1 målet där i slutet. Nicka in den fint. Så nästa spelare och den sista är från Sirius, som ni kan se på skärmen. Jag kan inte gå ner längre än så här. Och han är en anfallare som ni kanske listat ut, så jag måste söka på han. Jag tror det räcker med det där. Igbona Nike är alltså som jag har valt att köra på där. Och så här satt som mitt lag ut då. Och varför jag väljer Igbona Nike är för att han har mycket förflutet i Allsvenskan. Har ju kört i AIK, Djurgården, Örebro och nu Sirius. Kungahamn. Jag vet inte mycket mer jag behöver snacka om Igbona Nike. Han fick en plats där i alla fall. Han är Sirius bästa spelare i min mening. Och har väldigt mycket, rutin i Allsvenskan och så här. Så jag tror att han kommer vara stor faktor till deras målproduktion den här säsongen. Så här ser alltså mitt allsvenska lag ut. Om jag får välja en spelare från varje lag. Jag tycker det ser väldigt bra ut. Och det här laget hade ju kört över allsvenskan, om man säger så. Det som sticker ut mest är såklart mittfältet. Vi har ju ett mittfält på Kakaniklic, Larsson, Christiansen, Batanero och Svensson. Vilket är... Det är bra liksom spelare där också. Batanero är en liten defensivare av dem. Larsson är där i mitten och lallar lite. Christiansen kan vara den offensiva. Och Kakaniklic och Svensson samma där. Lite offensivare kraft. Sen backlinjen, Vitri, Wright, springer upp, Strand är lite offensiv man också, där han är ingen riktig mittback, han kör ju vänsterback, så han kanske inte ska vara mittback direkt, men jag tror han kan vara det faktiskt. Jag tror han skulle passa väldigt bra som det. Elm är där också, mitten kommer vara väldigt bra där. Tror Gerson kommer kunna lägga en hel del fina långbollar, vilket han brukar göra upp till Söder och Igbona Nike som kan löpa på dem. Och sen Peter som är lite fysiskt stark där. Nej, men tack för att ni kollade på den här videon. Ni får gärna kommentera vad ni tyckte om mina val. Och om ni pallar, skriva liksom vilka ni tycker är bäst i varje representativa lag. Och ni får också gärna skriva vilka spelare i Varberg som man ska hålla koll på liksom. För jag har ingen koll på Varberg. Och ni som har det och ni som är supporter av Varberg kanske kan kommentera det där nere. Så får jag se vilka man ska hålla utkik på om det blir någon säsong. Men tack så mycket för att kolla på den här videon. Gilla den och gilla den. Prenumerera också med om ni vill se mer av mig, så Frans har det så jävla bra helt enkelt. Så hörs vi när det kommer en ny video. Jag vet inte, jag kommenterar lite videoförslag. Jag har lite på lager, men jag ska nog ha lite mer. Så ta hand om er boys and girls. Vi hörs.